Hej allihopa! En trevlig fredag, en fredag jag har längtat efter väldigt länge. För nu ska jag äntligen få köpa en av mina drömbilar. Jag har haft som en drömbil väldigt länge. Men har liksom inte lyckats få till det för att ha den. För att ibland så hamnar man i en familj där de säger att det här kan man inte ha, det ska vara amerikanare som gäller. Det här är faktiskt ingen amerikanare, det kan jag avslöja. Det är någonting helt annat. Med lite amerikanska influenser däremot. Så vi har haft en tävling. Och vinnaren kommer få en sån här keps. Precis en sån här keppa. Ja, i vitt eller svart. Ja. Levi, vet du vad det är för bil vi ska hämta? Ja, men det tänker jag inte säga. Det får ni gissa på. Levi? Ja. Men vad är det för motor i bilen då? En V8. Ja, härligt. Man har lärt han väl. Men i vilket fall som helst, under dagen här så kommer jag fortsätta spela in och ni får hänga med under hela hämtningen av bilen. Och det är någon som är lite halvexalterad här för att få åka och hämta det här. Det ser väldigt bra ut inför framtiden. Häng med! Vi syns om en stund. Kolla, nu lever vi. Nu är första gången vi ser bilen. Ska du berätta vad det är för bil nu då? Audi. RS4. Jajamän. Sjukt vackert. Läcker lite. Tycker du, Levi? Häftig, va? Ja. Åh, den är så sjukt snygg! Dags att provsitta lite. Ja, det här var ju bra. Känns det bra? Ja. Känns det sportigt och liksom bra drag i? Ja, det ser ut som en sportstol. Ja, det är det faktiskt. Det är det. Jag hittar lite grejer på bilen här så vi ska diskutera lite pris och så. Så får vi se. Men ja, du tycker att det känns bra i alla fall, Levi? Ja, den här bilen. Ja, var försiktig där vid dörren bara. Så att vi inte råkar slå upp han emot, det vore ju riktigt jobbigt. Skulle den här gå sönder? Mm. Nej, inte gå sönder, men då måste man reparera. Ja, det kostar. Ja, jag gör ju det. Ja, vill du säga något om bilen då? Vad tycker du? Den är snygg. Ja. Den är fin. Mycket svart. Mycket svart, ja. Ja. Och vad har du för motor nu då? En V8. Jajamän. Och den här bilen är typ den bästa vi har haft. Vi har ju inte köpt den än, så vi får se om det blir våran. Som sagt, vi ska diskutera lite och så. Men det är kul att du gillar den. Jag tycker den är jättefin, men det finns lite defekter. Så vi ska se vad vi kan diskutera fram, helt enkelt. Ja. Där har vi en defekt, till exempel. Då ska man spegla sig i den här. Det kan man göra. Men den är... Nej, det är en väldigt vacker bil. Väldigt vacker. Men som sagt, lite defekter och vi ska diskutera. Jag återkommer. Yes, då var vi äntligen hemma. Har vi pälsat om lite, mussa, smutsiga arbetskläder och en väldigt inspirerande skylt i bakgrunden. Nu är ju spegelvänt, men det står sänkt bensinpris. Det kommer däremot inte hända med den fantastiska regeringen vi har idag. Men det är en annan femma. Nu ska ni få se på bilen, för nu är den äntligen hemma. Och jag har suttit min coworker i arbete. Går det bra, Levi? Är den fin? Ja. Och mössa har du och keps och allting har du på dig också? Ja.
Ska vi göra så här då? Vi gör så här, så. Tjena. Tjena. Ja, kommer du åt allting emellan här nu då? Ja. Ja. Och lite mer vatten på. Lite mer vatten på. Och den så blir gnugga. Svart. Den blir svart. Och så är det bara gnugga, gnugga, gnugga på fälgarna. Jag är klar på den här nu snart. Om någon vill köpa ett par original RS4 fälgar så kommer de här vara till salu faktiskt. För att jag vill ha ett par andra. Så säg till så kan vi göra affär. Jättefina Michelin-däck på Pilot Sport. RS4. Ska vi se vad det är för dimension. Det är... Vad står det då? Det står där. Det är 255-35-19. Så säg till. Ja, det lever. Snart har du gjort en fälg. Då är det bara tre kvar. Tråkigt. Vadå tråkigt? Så här är det att ha en fin bil. Nu ska den här gnuggas och göras ordning. Och sen ska den här ställas in för förvar till våren. Då den ska ut igen. Tills dess så får den stå under täcke i garaget. Och vänta på värme. Ja, Audi RS4. Väldigt, väldigt fint skick. Och vem vann tävlingen? Martin Sörensen. Du tog det direkt. Så Martin, du har tjänat en svart eller vit keps. Du väljer själv. Och Adetens. Du skrev en sån himla god grej om din dotter. Så din dotter får också en keps. Så tack så himla mycket för att ni följde oss. Det kommer komma mer videos om den här bilen, det kan jag garantera. Ha en fortsatt trevlig helg, så syns vi. Ha det bra, hej hej!